Det var en rolig... Lär dig en fras med exempel. Det var en rolig fest. Det var en rolig helg. Det var en rolig resa. Det var en rolig film. det var en rolig match det var ett roligt kalas det var ett roligt förslag det var ett roligt fotografi det var ett roligt besked det var ett roligt slut Skriv gärna egna exempel Fråga om något är svårt och prenumerera gärna på kanalen och läs min blogg